Nu visas serien Underbara kvinnor vid vatten, sedda genom en pojkes ögon. Ibland är det svårt att tro att vi är vuxna kvinnor med män och barn. Du kanske tror att jag inte förstår. Jag förstår. Nu bär det av. Var är rosan? Jag får riktigt köpa en hand. Underbara kvinnor vid vatten, måndag i ettan.